inte öva in här nu, men det vore jättespännande om ni skulle kunna våldföra er på något sätt. Så vill ni gärna jobba, tror jag. Ja. Men då blir det ju liksom 1000 improvisationer. Ja. Det är väl lite låt. Det är kemi. Ja. Men det kan man ju dela upp mellan olika låtar förstås. Mm. Men hitta på något bra nu då, så framför det här så att jag får njuta. Men vad är det? Det är tre verser på den. Ja. Ni sjunger tre verser. Vi har gjort det. Vi tar två verser och sen två solo och så är läs på slut. Ja, det är bra. Mellanspel, vers, solo. Nej, först är mellanspel, vers. Första verset, mellanspel, andra verset. Okay. Sen är det solo. Utan mellanspel. Ja, och sen är det solo i slutet på det solo. Vad kom till solo? Va? Vi bara spelade det. Ja, det är samma. Okej, okay. Vilka spelar solo? Ja, det var det. Och någon som... Någon som kallar det fram. Känns det inspirerad? Nej. Det där går ju inte. Alltså, i just det här ensemblen på Balkan så är det väldigt strikt hierarki. Där är det ju liksom första trumpetaren och vad det är för någon som bestämmer väldigt resolut liksom den. Jag har sett sådana där ballar, stackars klarentisterna får stått och vänta liksom hela kvällen och på väg fram och så fick jag inte gå tillbaka igen. Ja, men bestäm två solister. Ja. Okej, okay. Varsågod då.
måste vara, kompet måste vara på Zippon. Snygga rytmen måste brytas i mitten. Och då måste man spela